Välkomna tillbaka till Crusader Kings 2. Jag hade tänkt ett tag här att gå över till engelska för att bredda min målgrupp och bli internationell storstjärna. Men det tänker jag inte göra. Därtill är min engelska kanske lite för knackig, fast det kan vara underhållande också på sitt sätt. Vi är fortfarande Kung Rincewind. Han är nu 66 år. Det är en hög ålder i det här spelet. Och vi har alltså spelat Kung Rincewind sedan start, och han har faktiskt blivit riktigt skaplig med tiden. Och hans arvinge här då, Prince Cohen. Vi har en del egna ägor, Västmanland till exempel, Värmland, Närke, Västergötland och lite sådär. Och vi har ett par hertigdömen, Uppland och Västergötland, och så är vi då förstås kung av Sverige. Som i det här läget ser ut ungefär så här. Det börjar se ut som det ska göra. Vi har gjort ett litet inbryt i Finland här. Och kommer väl att försöka fortsätta med det, tror jag. Min farhåga är dock här att Kung Rincewind ganska snart kommer trilla av pinn. Så jag har ingen lust att spendera tid på att göra falska claims. Skulle dock förstås kunna... förklara lite krig, kanske. Han är... det tillhör Estland. Intressant. Vi får väl se. Men nu sätter jag igång spelet igen och pausar. Jag ska säga också att förra gången så slutade med att vi fick en dotter. Men eftersom jag slutade där så fick jag inte döpa henne. Hon hade fått heta Polly annars, hade jag tänkt, tror jag. Men nu heter hon Ingegärd. Och det får väl vara bra så. Och vi har... det händer inte så mycket just nu. Min armé håller väl på att återhämta sig fortfarande efter det senaste kriget. Expansionskriget. Vi bröt oss in lite i Norge. Ett Norge som just nu är lite plågat av inbördeskrig. Nu är det någon som har ärvt någonting här i Härjedalen. Skofte. Ser du Skofte? En mycket, mycket, mycket stilig man. Som är en grå eminens. Och det är bra för bland annat fertiliteten, som ni kan se här. Och det, han har ju då här 5 barn. 4, 3 söner. Så att hans ett and verkar rätt så säkrad. Man kan ju drabbas av sjukdomar och epidemi i det här spelet. Även pesten kan komma. Jag har för mig att en dokt som tidigast kan komma efter år 1200. Det är någon procentchans där. Men den vill man ju helst slippa för att den tar död på ganska många. Han är i... han håller på att fjäska in sig hos... min chancellor är i Nassau och fjäska in sig hos kejsaren på det tysk-romerska riket. Va? Nu kommer det raiders. Till Tavastehus. Så kan det bli när man är granne med barbarer. Borde jag väl egentligen ta itu med. De kommer nog dock hinna plundra, ja, hinna plundra innan vi är framme, för att fort level i den där delen är nog inte speciellt hög. Han lootade 3 guld av mig. Vilket svin. På det vi skulle kunna bygga kanske. Jag har rätt mycket pengar nu för tillfället. Då vill jag helst bygga castle towns och sånt som drar in mer pengar. Sånt till exempel. Traske, traske, trask. Vi ska få ihop den här armén och sen ska vi knalla över till Finland och visa dem ett och annat.
Och mina befälhavare i den här armén är Olaf, Birger och Tjudmund. Off with you! Det är en ganska stor raider-armé där. Nu pratar jag inte om choklad här i första hand. Ah, han sticker. Han vill inte veta av vad han hann undan också. Mycket farligt. Åh, det är mitt i vintern här så att de dör som flugor. Vi disbandar den lite fort. Sånt händer. Är du oberoende? Det är du. Det skulle jag ju kunna. Men som sagt, du behöver armén återigen återhämta sig. Så det får vänta. Har vi byggt en castle town här. Bra, det innebär mer pengar in. Vi drar för närvarande in 21 guld i månaden ungefär. Åh, fru är gravid igen! Och dra in 21 i månaden i det här skedet i spelet är rätt bra. Jag vet inte riktigt varför jag får det här meddelandet, men det är möjligt att han har något släktskap med mig på något vis. Nyland. Det är någon eländsk inblandning här i Finland som jag inte riktigt har grepp på. Men allt är möjligt i det här spelet. Just det, lagarna ska vi ta en titt på också. Yngsta sonen är över. Och det är då prins Cohen. Och det är inget jag kan göra någonting åt just nu. Det innebär då att om det här barnet som min fru nu bär på, traitor pregnant, är en son, så blir han ny arvinge. Yngste sonen är överallt. Ja, men är ni i Västerbotten och här nu? Vad är det här för raiders hela tiden? Nu får mina vasaller ställa upp här och söka. Råda bot på det här. Ja, ni kan stanna där nere. Traske, traske, trask. Nu börjar det snart bli vinter igen så att de lär väl dö av. Duke Ketil of Småland has usurped the title of Duchy of Småland from Count Bo of Möre. Bo i Möre sitter nu i fängelse. Han är fängslad av den nya hertigen i Småland. Och det verkar som att Bo då, som kanske var en av mina commanders, behöver ersättas hos mig då. Jämtländska hertigen är väl okej. Och det verkar som att Västerbottens egna armé gör lite motstånd här mot Raiders. Lost Ark, eller jag får säga, det får räcka så. Ni kan dismissa dig och dismissa dig. Jaha, nu är du där och ska jag raida. Jaha! You have a new heir. If your character dies now, you will play as Carl Rinswins son. Det blev alltså en son. A son was born. Han ska inte heta Carl. Han ska heta Death. Det var ju intressant. Det blir ju så när man har den här lagstiftningen jag har. Jag tror att de tar hand om det där själva visserligen. Men vi kan väl avvakta och se. Ja, han försöker fly. Hinner vi fram? Nej. Kanske de slår ihjäl honom. Man vet. Han flyr till båt. Vilken fegis. Disbanda. Ja, hur är då Death? Prince Death har traitorn Halip. Det är ingen fara. Det har hans far också.
Lite plottande som pågår. Castle Walls är alltid bra att ha. Min chanceler, jag har en viss framgång här med att prata med kejsaren. Det är ju tacksamt. Någon har byggt en stad i Dalsland. Bolstad. Ja, men det är väl fint. Ja, ännu lite ytterligare inkomst. Inkonvertit till. Du är i Härjedalen nu och det är inte färdigkonverterat där. Ännu en ny kommando behövs. Oj, hertigen i Jämtland var en riktig duktig. Han blev precis hertig. Så det är en period av relativ fred i kungariket skulle jag vilja säga. Problemet är nu att om jag skulle gå dö nu då med min kung så kommer jag ju att vara väldigt ung. Min arvinge kommer att vara väldigt ung och då kommer han att hamna under ett förmyndarskap. Tills han blir 16. Så nu är det bara att hoppas att kung Rincewind håller ut ett tag så att prins Death här hinner bli några år. Mycket plottande. Mycket, mycket plottande. Vad har vi det med teknologin? Kan vi, ja, vi kan investera lite i... varför inte... construction, så det går lite fortare att bygga och varför inte... varför inte military organization också kan vi väl... lite på Majesty. Kan pressa en claim. County of, det är det här eländska kopplingen igen. Jag kan alltså någon, det finns någon av de här har claims på det här grejskapet och jag kan press their claim i krig, men jag har ingen lust att ge mig in i det här eländska härjet. De kan få ha Irland i fred, vad mig anbelangar. Jag kommer, mitt mål är att försöka bygga någon form av skandinaviskt imperium här. Vilket är svårt nog. Ja, du gör jättebra ifrån dig, Nassau. Min allierade kejsaren där gillar mig jättemycket. Kungen i Frankrike däremot inte så jätteförtjust. Jag skulle ju kunna... skicka dig till Paris istället. Så får du försöka förbättra våra relationer där. Lappland. Är ni här nu? Ja, det där får ni lösa själva. Jag kan inte skicka upp trupper hela tiden varje vinter. Och... kan vi bygga Castle Town 2. Bra. Ju tidigare man kan bygga sådana saker som drar in pengar i det här spelet, desto bättre givetvis. Nu ska vi se. Nu har någon som har... nu har vi en ny hertig i Bergslagen och nu har vi möjlighet att fängsla någon. Varför har vi möjlighet att fängsla honom för? Vad har han gjort? Ja, han har en plott på gång.
Han vill döda sin fru. Inte speciellt sympatiskt, men jag tänker inte lägga mig i det. Jag behöver en ny marshal också. Och du är ju väldigt duktig. Det får bli du. Då behöver vi ny command efter honom då, och då får vi ta någon som kanske inte är fullt så duktig, men vad gör man? Dismissa den för nu. Många söner blev det. Ganska stor sprid mellan barn också. Den äldsta är 39 och den yngsta är 2. My king, word has reached me that your court chaplain has accused me of heresy. I implore you as a devout Catholic to another devout Catholic to believe me when I tell you I am not a heretic. Your humble count, Count Skofte of Härjedalen. Vad jag kan se ser han ju katolik, så I am sure Count Skofte is not a heretic. Kommer min court chaplain tycker att jag är dum, men vad ny påve! Nu händer det någonting här nere. Danish Holy War for Holstein. Jag tänker alltså Danmark anfaller alltså. Det är ju en del av tysk-romerska imperiet. Så jag vet inte om det är så klokt att anfalla. Vi får väl se hur det går för danskarna där. Det kan ju vara så att de har problem, att de har inbördeskrig. Nej, de verkar inte ha något inbördeskrig att hålla reda på. Annars så är världen. Det har inte hänt så mycket sedan starten egentligen. Tysk-romerska imperiet håller ihop rätt bra här, har expanderat rätt mycket ner, tror jag, till italienska halvön. Frankrike är lite problem med England på utsidan här i norr. Castilien fortfarande starkt här, Aragon håller i. Fortfarande ett lapptäcke här ute. Och Byzantin håller ihop rätt väl. Det brukar bli brukar splittras efter ett tag. Vi får väl se. Göksholm hade de byggt ett keep. Baracken blir bra. Jihad för Jerusalem. Just det. Det var ju ett lyckat korståg. Så att det hela landet numera tillhör Kroatien tydligen. För att då måste det ha varit kroatiska kungen som bidrog mest till korståget och därmed fick landområdet. Och nu tänker jag så. Det blir alltså en jihad. En motreaktion mot korståget. Så att försöka ta tillbaka det hela landet. My liege, it's more unfortunate that you happen to hold the title to all this. That should be mine. Han vill ha Värmland. Det får han inte. Så tyvärr så har kungen här ett bra diplomati så han kan snacka sig ur det. Whoop! Där dog kung Rincewind. Den fula kung Rincewind the Able. Han satt länge, i 50 år drygt. Och då är det ju då så att då spelar jag som King Death. Och då har vi då May you live in harmony and contentment. I have been appointed as your regent. Min regent är Count Dan of
Åland, som är min spymaster. Han verkar gilla mig rätt okej. Han är stressad. King Williamson has gone to the Lord at age 71. He died a natural death. Long live King Death! Och min nya arvinge är då Cohen, min halvbror. Det bådar väl gott. Och ha en barnakung, King Death, under ett förmyndarskap och en halvbror som är title claimant. Och min kung är då 3 år gammal och kommer att nu vara under förmyndarskap i 13 år. Den är inte too big. Och då kommer det givetvis som på beställning factions. Duke Cold Jazz has founded the Prince Two Flower for Sweden faction. Alltså min, en annan halvbror de har till kung. Och en annan faktion vill ha Ragnvald. Det är väl en av de här stenkilarna, ja. Vi har ingen jättestark faction. Men vi har, det är ett problem att jag har för mycket landområde. Jag måste nästan göra mig av med någonting. Och då är det nog Värmland ändå som ligger bäst till. För det, resten hänger liksom ihop. Så om jag kan... Han är in hiding. Du gillar mig inte. För han decides the county of Värmland och Västmanland. Du kan få Värmland faktiskt. Grant landed title. Värmland. Eller är det så smart förresten att ge hand? Det kanske är bättre att låta någon annan få Värmland. Man vill ju inte ge någon hertig för mycket makt. Du är chancellor. Ja. Har vi någon annan i kort här som man skulle kunna ge ett grevskap? En annan av mina halvbröder kanske. Ja. Han är ju title claimant, så man vill ju inte gärna ge honom för mycket position heller. Men alternativet att ge den här hertigen ännu mer att säga till om, jag vet inte. Men vad fan. Du får Värmland. Varsågod. Nu borde du gilla mig lite mer. Ännu en jihad. Okej. Okay. Oh, nu börjar det. Duke Astrid of Bergslagen has provided me with proof that Prince Cohen of Sweden has been viciously slandering me. How should I use this information? Expose and denounce him publicly, giving me a reason to arrest him. Ja, varför inte? Nu kör vi hårt mot hårt här. Han är baron i... Tälje. In prison. Jag har 93% chans att lyckas. Och jag lyckades. Du där. Du ska inte hålla på och slandra mig. Jag skulle kunna avrätta dig, men det är, då blir jag ansett som tyrann. Jag skulle kunna kanske ta din titel. Nej, det tycker de inte heller om. Banish gillar de inte heller. Du får helt enkelt sitta. Du får sitta fängslad.
Man kan sitta till en ruttna. Men då har vi inte lika mycket pengar för att jag antar att Regency gör att det blir lite lika effektivt. Och chansen gör ett bra jobb i Paris. Fast vet jag inte, tydligen har jag tappat den alliansen i och med att jag bytte kung då. Så istället vore det nog bättre att skicka dig till kejsaren. Okej, nu dog prins Cohen. Där är det Dungeons. Det var ju också ett sätt. Och då har jag alltså hans yngste son, enligt de här lagarna, är min nya arvinge. Så just nu är det my nephew och my nephew och min halvbror. Det är det blir snabbt lite arvsproblematik i det här spelet. Arrange marriage. Blessings upon you and your house. We propose that King Paul, the Devil and Queen Mother Eve of Sweden marry. Hon har inga claims. Duke Paul är kung av Norge. Jag skulle kunna få halvsyskon som är norska. Ja, vi kör på det. Visst, varsågod. Gifter jag bort min egen morsa. Bishop Inge på Sweden har rätt många supportrar. Varför just du? Det är också en stenkiling. Och det är storborgmästaren i Visby som driver den falangen. Han kan nog inte muta. För att han har så mycket pengar så han kräver så mycket att muta så att det går inte. Målet just nu det är ju egentligen bara att försöka klara sig till vuxen ålder här. Med den här karaktären. Speeda upp lite till. Jag tänker inte starta några krig. Eller någonting sånt. I det här läget. Däremot bygga lite fortifications kan nog vara klokt. Man vet ju aldrig. So far been a success. Kejsaren gillar oss. Peasants have revolted in Helsingland. Japp. Då får vi väl ta i tur med det då. Merge. Har vi någon vettig Olaf? Men han var redan, okej, han ska nog vara i mitten. På flankerna har vi Tjudbund, ja, du kan få vara där. Det gör ingenting om du skulle åka och gå dö nu. Så, då var det bondeprovet avklarat. Han får inte mycket paj till månaden alltså. Och en till som har slandrat mig. Major Arne. Fast han har väl ingen anledning att... Keep this information to myself. Vinner minne på att börja fängsla honom. Castle fortifications. Det blir nog bra, det kan vara så länge. Mina vasaller gillar mig inte alla. Jämtland, gillar inte du mig? Once control of the county of Härjedalen. Ja, du är min vasall. Och du vill förstås ha honom som vasall. Det kan vi ordna. Så.
fler raiders. Dessa raiders! Väx upp någon gång! Men ni har ju egna arméer, ni kan väl... Cursed infidels! Har de tagit tillbaka det heliga landet här då? Jep, det är numera åt en del av Fatimid Empire. En liten, liten del. En liten, liten by. Kroatisk står tydligen emot fortfarande, men det är bara en tidsfråga. Ragnvald is no longer chancellor for King Death. Han gick och dog alltså. Ny chancellor. Diplomati är viktigt. Han vill become king of Sweden. Men han gillar mig ändå rätt så skapligt. Han vill bli chancellor, så han kommer att bli bättre när jag väljer honom. Och han är... Ja, du är helt enkelt ny chancellor. Jag har kanske lite vasaller som jag behöver fjäska in för. Hertigen i Jämtland är ju en. Och han i Visby är ju en annan. Visby är viktigt. Så åk dit och prata lite väl om mig. Ja, nu de här också ska plundra igen. Jag hinner inte dit ändå. Tog de tre guld för mig igen. One children lack a guardian. Ah, systern. Min yngsta syster. Educate child. Du, eftersom de är, han är nära släkt, så tror jag de kommer att tycka bättre om mig om de får bli guardian. Och det kan ju vara att en hattig då, kanske. Ingrid might become Norwegian. Ja, det gör inte så mycket. Baracker. Nej. Vi håller på våra pengar också. Ifall vi behöver muta folk eller hyra in legoknäktar ifall det skulle spåra ur på något vis. Faction, jag håller inte ens inte. Money has been disappearing from the treasury, I suspect my region count down, but there is no proof. Det är inte så bra om ens spymaster är... Inte gå och lita på det här spelet. Får vi se. Ja, King Paul gick och dog. Nu har hon änka till två kungar. Och då har Norge rimligen en ny kung. Kung Paul den andra. Av Åkteöarna, typ. Man har också ett penalty i början som ny kung. Short reign penalty. I discovered a plot for Count Brynjolf Dalsvik to fabricate a claim on the Dutch of Västergötland. I don't. Dangerous factions. Bishop Inge for Sweden. Har nu 105%. De har fler män än vad jag har bakom sig. Hertigen i Småland här skulle ju kunna övertalas kanske med lite pengar att lämna den där factionen. Gjorde han också. Skönt. Åh nej. My regent has managed to push through a law lowering the crown authority in Sweden. Det var inte bra. Nu är den minimal. Och varje kung kan ju bara ändra den en gång. Jag kommer kunna höja den till low, men jag kommer aldrig få upp den till medium och så småningom high om det håller på så här. Aj, aj, aj. Min spymaster är... Och min regent vill mig inget väl alltså.
Tyvärr kan jag ju inte göra så mycket åt det, för jag kan inte byta ut honom. Aj, aj, aj. Nu är han 5 år. Bara 11 år kvar. Raiders. Nu är det jag själv som behöver utbildas. Educate child. Och nu vill jag ha någon som har vettiga stats. Och som kanske gillar mig något. Den här Sune är ju rätt bra alltså. Fast han har... Han är ju possessed dock. Midas touch är bra. Trusting, patient, ambitious, proud. Brave. Shy är inte bra. Den går bort. Arbitrary är inte bra. Gregarious, honest, just, charitable, flamboyant, schemer. Ja. Här har vi någon med fruktansvärda stats. Proud, det finns många värre. Så du får det bli. Du får bli Åke. Och... Elective Succession. Ta lite pengar och sluta hålla på med sånt där med valkungadömes tjafs. Duke Astor of Bergslagen has given me bizarre and repulsive evidence concerning Duke Tord of Jämtland's sexual preferences. How should I use this juicy information? Ja, vill jag arrestera honom? Ja, jag håller den informationen för mig själv. Nu är man är under en sån barnakung och så. Det är så många som ser sin chans för att snå åt sig makt helt enkelt. Som sagt, vi väntar egentligen bara på att vi ska bli myndiga. Det tar ett tag till. Bra, nu lär väl han i Gotland. Borgmästaren på Gotland gillar mig så pass mycket att jag kan flytta min chancellor till någon annan. Han i Dal till exempel gillar mig inte speciellt mycket och du skulle kunna få åka dit då. Där! Ja, men är ni till Vasthus igen? Jag måste... Ni borde ju kunna... Det är en tribe också, ja. Wooden Hill Fort. Jag tänker inte lägga 100 guld på att rusta upp ett gammalt fort åt dig. Det får du göra själv. People are naive fools. Laughing, dancing and nodding like puppets. To the falls tune played by priests and noblemen. Charlatans all. It is all pointless. King Death of Sweden gains the trait cynical. Får vi se.
The priest bore me to tears with a sermon, then told my guardian about my cynicism. He tried beating it out of me. It worked. Nu är jag inte cynisk längre. Det är så att ens guardian kan, om det händer att man får en trait, så kan guardian, om den guardianen tycker att det är en dålig trait, se till att man tappar den. Jag hade lyckats igen. Det var väl den sista provinsen då. Jag tror att alla mina vasaller gillar mig nu. Sigtuna och Enköping, men det kan jag leva med, det är bara borgmästare. Huvudsaken är att hertigar och grevar gillar den. I synnerhet hertigar. Och som sagt, när kung Death blir vuxen så ska jag försöka se till att han bara får ett son. Så man slipper det här böket. Med det kriget. Det håller fortfarande på kanske. Ja, ah, nu är vi här i dalen katolskt. Då kan vi flytta dig. Ångermanland kunde vara nästa steg då. Och fortsätta konvertera. Fundera på om man skulle kanske starta ett litet krig. Det här vore ju kul att ta. Fast han kan ju komma och kalla in andra suskomento. Och det är väl rätt många här som är det. Närheten. Ja. Independence Faction. Oh ja. The Knights of St. John. En ny religiös orden har uppstått. Commander, vi har ingen jätteduktig nyländsk greve kanske. Det här med stora krig får nog vänta tills han är vuxen. Gipsholm. Ja, det är en bra fråga. Jag tror vi ska spara pengar lite till faktiskt. Plott, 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 plott. 15 known plots. Jag kommer nu att söka autostop plots. Ett behändigt verktyg.
man vill hålla plotten under kontroll, och kommer ens spymaster att försöka se till att folk slutar plotta åt den. Nu tror jag att han idag gillar mig så mycket så jag kan flytta på min chancellor igen. Jämtland skulle behöva lite kärlek, tror jag. Jag kan pressa lite claims för Island och Braunschweig, men tänker jag inte göra. Group of hedge knights has come to visit Sweden. May you soon has met with them and ask for my reply. Welcome them with a lavish feast. Kostar pengar, men jag får prestige och gregarious, som är en väldigt bra trait, så det ska vi göra. The hedge knight has participated in a minor tournament together with our knights in Aki. Sadly, one of those landless vagabonds has been severely injured. Allow them to stay at the castle while he recovers. Förlorar vi lite prestige och vinner piety, och vi får just, som också är en väldigt bra trait. Jämtland går bra. Han gillar mig rätt mycket nu. Så fast mycket att jag tror att du kan... Jag kan inte flytta på honom än. Okej. Men sen jag kan flytta på honom så ska jag börja fabricera claims. King Death är nu 9 år. Stall. Skicka det ett keep. Ja, det kanske vore något. Men det är dyrt. Jag tror också vi har möjlighet att bygga ett. Slott kostar 830 där. Där är det färdigbyggt. Nej, det kanske inte är värt att göra än. Nu kan jag flytta på min chancellor i alla fall. Fabricate claim. Varför inte knyta ihop kungariket då lite då. Den delen vore rätt bra. Om jag kunde få ta. Councilet ser bra ut. Alla verkar kompetenta. Och alla verkar gilla mig. Det är bara det här med Crown Authority. Det stör mig. Det stör mig väldigt, som jag har kämpat. Med detta. King Philip the Old has set up Pope Hugues as an anti-pope. Franske kungen satt upp en antipove. Ja, det slutar aldrig väl. Här skulle jag kunna bygga ett slott till faktiskt. Jag ska nog göra det, men det ska få gå lite, jag ska ha lite mer marginal bara. Uppåt en 750 i alla fall. Nu är framme vid år 1115. King Death är nu 10 år. Plott. Vi kan ta en titt runt om i världen och se hur det utvecklas. Det har inte hänt speciellt mycket sista åren här. Jag tror att det är lite nya inbrytningar här av stammar. Olika kaner. När mongolerna kommer sen, då blir det fart där ibland. Ibland händer det inte så mycket.
Nu har vi så pass mycket pengar så jag tror att vi vågar oss på att bygga ett slott. Aha! To the cleft lip, hair lip, death! Your low character is the subject of Greek plays. This is a formal declaration of war! Norske kungen passar på. Nu har jag bränt mina pengar och då slår han till direkt. Han, den norske kungen, vill ha Jämtland. Snälla, snälla, hjälp mig. Då kan vi ju disbanda direkt för att du kommer bli ihjälslagen omedelbart. Förlåt mig. Vad har norske kungen för allierade då? Inte så mycket. We can unfortunately not join your wars at this time. I'm on my own. Han kallar in någon allierad där. Fast det var bara någon hertig. Lät som en eländsk hertig. Har vi inte någon bättre? Pengar! Extra skatteintäkt. Inte tillräckligt dock för att hyra in några sådana här roliga legoknäckta. Där kommer den norska Mena och Madal, de går dit, ja. Min chans lik och dog. Tydligen. Då får det väl bli du då. Och nu behöver du åka ner hit. För nästa gång, det kan ju hända mer skit. Så behöver jag kejsarens stöd. Inte kejsarens död, utan kejsarens stöd. Får vi se. Det slaget gick ju bra. Du är på väg till Jämtland. Ska vi också gå dit? Har hertigen i Norrland dött? Died an inbred freak. Då har Duchess Margareta. My niece har på något sätt ärvt. Så hon är nu hertiginna i Norrland. Ja. Lite krigsmeddelanden där. Se om vi hinner till Härjedalen innan han sticker. Den norske kunguslingen. Jag har rätt bra war score. Skulle kunna föreslå en fred. Life is good and great parties make them even better. Så det tänker han på när det är krig. Maybe I should invite Åke to one of them. I've gained a charitable trait. Okej. Okay. Nu håller vi fäste mitt under brinnande krig. Inga norrmän någon annanstans. Va? Nej. Will arrive in Västmanland. Okej. Okay. Åh, oh, King Philip of France gick och dog. Ja, den som är snabbare än vad min är. Men då får den väl vara det.
Så länge de bara kommer med typ ett par hundra man åt gången så är det lugnt. Sluta spring! Stanna då! Ja. Vilket kräk. Nu är slottet i Västergötland färdigt. Trevligt. Mitt i alltihop. Och då blir min domain size för stor. Men tänker jag strunta i just nu. Vågar vi nu kanske splitta upp vår armé här. Skicka en för att ta hand om dem där. Och en får vara kvar här. That little fool's whispers nigger behind my back, I can wait. Revenge is a dish best served cold. Patient. Ja visst, det är väl en bra trait också. Äntligen, ni fattar dig! Nu har jag 95% war score. Så att det var inte vidare bra skött krig av Norge. Så! Nu har du inget val. Nu kommer jag då få 200 guld skadestånd och 100 prestige. Och när du ändå är där kan du slå ner den och så kan vi dismiss. Och disband. Då så. Nu tror jag att mina vasaller tycker om mig. Det här hade ingen påverkan än i alla fall. Att jag vann kriget. Men mina nya trades hjälper till. Fler raiders i Tevasterhus. Ja, vad ska man säga. Knights Templar. Ännu en militärorder. Tempelriddarna har uppstått. Västerbotten är färdigt. Konverterat och klart. Ja, det var inte där du var. Du är där. De konverterade sig själva. Kejsaren är inte mina led längre, tydligen. Jag kan lika väl fortsätta fabricata claim där. Guld! 13 år nu. It won't be long.
Domain too big. Lite pengar kanske? Sen den här finska barbartågen som håller på att plundra hela tiden. Min tanke är att jag avslutar den här videon när Death är myndig. Han var 13, nu är han fortfarande 13. Vad var han för Midas Touched? Den är bra. Det är nämligen så att det där tror jag kommer lösa sig av sig själv. Att när han blir vuxen kommer han kunna ha mer holdings själv. Nu har jag så pass mycket pengar så jag tror jag kan börja åter att investera i mina holdings. Ett stall där. Keep it dyrt. Det är för dyrt. Castle Town är alltid bra. Unmarried heir. Bo should get married. Ja, han är min arvinge. Och nu är jag myndig, men jag kan inte... Jag kan invite honom till court i för sig. Nej. Skulle jag kunna skicka dig lite pengar, så gillar du med dig med, och då kanske du vill komma till kort. Yes! Peasants are only good for following my commands! Princess Ingegärd is now legal age, she become a tough soldier. Nu händer det grejer här. Arrange marriage. Han vill att prinsen i Norge och... Prinsessan Ingegärd gifter sig, men hon har claims på Sverige. Jag vill inte att den norske kommande kungen får barn som har claim. Särskilt inte att de gifter sig så att min ett inte får något. Everything frustrates me. I gained the wrath trait. Ja, nu har Bo Coenson, min nephew och min arvinge, kommit till hovet. Och då skulle jag kunna se till att han får gifta sig med någon vettig. Någon som innebar en allians, men det verkar inte som att det är möjligt. Courtier baronessa, fast hon är för ung. En ungersk prinsessa kanske. Vad fint. Och sen då systern här. Behöver också giftas bort. Matrilineal, givetvis. Prince of Holy Roman Empire. Holds claims to these titles, Sweden. Aj då! Varför har
Varför har kejsaren claims på Sverige? Det är inte kejsaren i sig, det är kejsarens son som har claims på Sverige. För att hans mamma var svensk prinsessa. Intressant. Det får vi se om Holy Roman Empire får för sig att de vill ta den titeln. Då får vi ju lite problem. Och om jag gifter bort min halvsyster med honom, då får han bara ett starkare claim. Eller deras barn ett starkare claim. Så kanske en någon annan. Bohemia. Champagne! Bohemia är... Danmark här borta? Nu har det hänt grejer. Det här är ju helt splittrat det som brukar vara Polen och... Det är Danmark nu, delvis. Och... Jaha, men Bohemia, det är ett hertigdöme numera. Det är ingen allians heller. King Walter of England. Det vore någon allierad att ha kanske. Det dröjde ju ett tag innan den kanske innan de gifte sig, för att han var så ung, den där Nigel, Prince of England. Men vi tar han. Matrilineal. The Pope is upset with our law of free investiture. The Holy Father is asking us to change it to comply with church doctrine. Ja, varför inte? De innebär att påven är den som tillsätter biskop och så vidare istället för att jag gör det. Ja, vi klarat av giftermålen tror jag. Han är nu 14 år. Han blev dock wroth. Ilsk. Hot temper. Ger lite minus på diplomacy intrigue, men ger bättre marshal. Fler raiders. Hertigen i Bergslagen vill förfalska ett claim till kungariket Sverige. Och det här elective succession i Sweden börjar bli stark. Om du får en liten gåva av mig så kanske du slutar plotta. Ja, det gjorde han. Han försvann från den plotten. Ni får bygga upp era försvarsanordningar här uppe i Norrland. Ni kan klara av såna här Castle Town. Jag har något ord att bygga så mycket mer här för tillfället. Lite short on cash. Kommandos som har gått rött. Och han blir myndig. I år faktiskt, i november. Nu är det inte långt kvar. Vi har klarat av den här Regency-perioden. Deep thoughts interest me, but I would love to hear the answers to some questions. Walkie will help me out. Vad är detta? Ingen aning. Det kommer ingen uppföljning heller. Nu är det inbördeskrig här i Finland.
är det läge att slå till då, fast jag har inget claim där än tyvärr. Och som sagt, ett heligt krig innebär att man kan dra in alla omkringliggande tribes mot mig, och det har jag ingen lust med. Nu är det snart november. Där blev han myndig. Regency for King Death of Sweden has ended. King Death of Sweden is now legal age. He became a Midas touched. En bra utbildnings... Och se där. Nu har vi inga problem med domain size längre. Som jag trodde. Nej då, King Death of Sweden. Han behöver välja en ambition, ett fokus och gifta sig. Men det blir någonting för nästa video. Så till nästa gång. Ha det så bra. Hej!